Upplever du också att det har blivit svårare att lyckas med din marknadsföring? Att resultatet från varje spenderad krona blir sämre och sämre? Då är du inte ensam. Idag tänkte jag prata om något som kan göra under för din marknadsföring om du ännu inte har implementerat det. Och inte nog med det, utan det här är något som både marknad och sälj kan dra nytta av. Innan vi går vidare så måste vi komma överens om en sak. Och det är att marknadsföring säljer inte. Hoppas du inte satte kaffet i halsen nu om du är marknadschef eller kanske vd. Eller så kanske du är försäljningschef och då kommer du vilja stanna kvar och höra hur säljavdelningen kan dra nytta av det här. Låt mig förklara vad jag menar. Det spelar ingen roll hur påkostad en kampanj är eller hur vässad en säljare är. För i slutändan så är det alltid förtroende som kommer att sälja. Marknadsföring och försäljning är egentligen bara två verktyg för att så snabbt som möjligt komma till den punkten där en potentiell kund känner så pass mycket förtroende att de är beredda att göra ett köp. Och här finns ytterligare ett kraftfullt verktyg som kan transformera hur ditt bolag interagerar med potentiella kunder framöver. Videotestimonials. Jag tänker sticka ut hakan nu och säga att om du inte jobbar med videotestimonials idag så förlorar du affärsmöjligheter på en daglig basis. Så låt oss fördjupa oss i hur och varför det här funkar och vad du behöver göra för att komma igång och börja lyckas med det här själv. Okej, vi börjar från början. Testimonials är videos där en nöjd kund går i god för din produkt eller tjänst. Och ja, det måste vara en kund. Ja, de måste vara nöjd. Och nej, de får absolut inte vara betald för då är det de facto inte längre en testimonial. Hela anledningen till varför man gör de här videorna det är för att skapa vad man kallar sociala bevis. Det kommer öka trovärdigheten i era budskap och skapa det här kritiska förtroendet som krävs för att konvertera potentiella kunder. Du lyckas med det eftersom du har två viktiga ingredienser för att skapa förtroende, nämligen autenticitet och relaterbarhet i de här videorna. För att förstå hur det här påverkar din marknadsföring vill jag att du föreställer dig en potentiell kund som blir bombarderad av reklambudskap, marknadsföring och aggressiva telefonförsäljare dagarna i ända. Men rätt vad det är så dyker de istället på relaterbara och autentiska upplevelser. Och rätt vad det är så är din produkt eller tjänst inte bara ytterligare ett erbjudande utan en beprövad lösning. Nu när vi är on the same page kring vad en testimonial faktiskt är, låt oss kolla på en vinnande testimonial-strategi. Den största fördelen med testimonial som jag ser det är att de funkar genom hela säljcykeln. Och jag menar verkligen hela. Vilket gör dem till fantastiska resurser för både sälj och marknad. Men hur funkar det här i praktiken då? Ja, men låt oss kolla på ett exempel med en potentiell kund som scrollar genom sociala medier. Rätt vad det är så ser man en av era testimonials på typ 30 sekunder som ni har postat organic. Och här så pratar en av era kunder om en utmaning som de verkligen kan relatera till. På grund av det här så klickar de in på er hemsida där, by the way, 9 av 10 personer har lågt förtroende för vad ni skriver på er hemsida. Men där har ni en längre version av den här testimonialen som de precis såg, alternativt ett testimonial medley där det är flera kunder som talar gott om er i en och samma video. Men livet händer och den här personen klickar ner hemsidan. Ett par dagar senare så blir de retargetad i sociala medier av en till sån här 30 sekunder lång testimonial som leder till en landningssida för att boka ett möte. Och på den här landningssidan så ligger också en testimonial, för testimonials på en landningssida ökar konverteringen med i snitt 34%. Till slut så känner den här personen tillräckligt högt förtroende för att boka ett möte med er. Hon kommer till det här mötet och liksom er säljare pratar om er produkt eller tjänst. Och innan mötet är slut så har de också visat en testimonial som är anpassad för just möten. Och när mötet är klart så får den här potentiella kunden också ett mail. I det så ligger en längre version av den här testimonialen som de precis fick se på mötet. Och det här ökar förtroendet så pass så att de bestämmer sig för att också boka möte 2. Det här är en av de absolut bästa sätten att nyttja testimonials, just i att komma från möte 1 till möte 2. Och till slut så kommer ni så långt i affärsprocessen så att det är dags att presentera en offert. Och även i offerten så har ni valt ut flera testimonials, handplockad för just den här personen, deras roll, deras företag, deras bransch, som ni skickar med i offerten ut till den här potentiella kunden. Och ofta så är det så att vi behöver buy in när vi ska köpa något från hela vår organisation. Så den här offerten, den går runt till liksom alla beslutsfattare som är med i den här processen. För
testimonierna är ju faktiskt en del av offerten i det här fallet. Så att alla som ska vara med och påverka det här beslutet får även se de här testimonierna. Personer som ni aldrig annars hade nått. Nu kanske du sitter där och tänker att det här med testimonials verkar ändå vara rätt vettigt. Men hur väljer man ut vilka kunder som man ska ha med i sin testimonial? Och här är det så att vi människor är ganska olika. Vissa tycker om att rekommendera och prata om en tjänst eller produkt som de har köpt, medan andra inte är det. För att hitta era intervjupersoner så gäller det att identifiera dem som ni tror kommer att ställa upp. I första hand så ska ni välja dem som ni verkligen vill ha med på film och som är relevanta för er målgrupp och liksom inom de branscher och vertikaler som är signifikanta för er fortsatta tillväxt. Ska du spela in fler filmer, försök att variera så att du täcker upp de mottagare som ska se de här videorna så att det verkligen blir så hyperrelevant som bara möjligt. Det som ni kan tänka på att skapa relevans när det kommer till att välja ut intervjupersoner, det är bland annat vilken bransch det här bolaget är verksamt i, vilken roll intervjupersonen har, det vill säga en vd känner att det blir mer relevant att lyssna på en intervju med en annan vd till exempel, demografi på intervjupersonen, hur stort det här bolaget är, det vill säga du vill inte alienera små bolag genom att bara ha testimonier som är stora bolag och vice versa, vilken utmaning eller problem är det ni har löst och vilken produkt eller tjänst där de har köpt från er. De som gillar att rekommendera till andra, de brukar till viss mån sticka ut i beteende. Så saker man kan hålla utkik på, det är sådana som faktiskt har tagit sig tiden att faktiskt berätta eller skriva till er att de är väldigt nöjda, eller sådana som rekommenderar till vänner, bekanta, familj, sådana som scorar väldigt högt i NPS-undersökningar eller CSAT-undersökningar, de som tar sig tiden att också liksom fylla i de här fritextsvaren, eller att man skriver reviews på Google eller Trustpilot eller andra sådana här betygstjänster. Det är sådana beteenden som man kan ha utkik på i den här processen där man ska välja ut vilka kunder som man ska ta med i de här testimonierna. Alla de här grejerna är en bra indikation på att det här är en person som troligtvis kommer vilja ställa upp på en testimonial. Så nästa steg är helt enkelt bara att skapa en lista med de personer som du allra helst vill ha med i era testimonials och börja ringa. Anledningen till varför vi framhåller just testimonial så mycket är för att vi har sett att det faktiskt funkar. En genomsnittlig kund till oss stänger i cirka 30% fler affärer redan 6 månader efter att de har implementerat vår testimonial-strategi. Och det är just därför vi har valt att nischa ner oss just på testimonials, för att det är det som faktiskt ger resultat. På så sätt särskiljer vi oss från en vanlig produktionsbyrå. Vi kallas för ambassadörsbyrå därför att vi kommer från en gedigen bakgrund inom sälj och marknad och förstår vikten av kundrelationer och att ha ambassadörer där ute som talar gott om dig. Vårt mål är inte att bara sälja en video utan att ge en röst till äkta kundupplevelser och utveckla genuina affärsrelationer. Så om du är en företagsledare eller jobbar inom försäljning eller marknadsföring som är framåtänkande och värdesätter dina kunders upplevelser, då är det här helt rätt för dig. Har du använt dig av traditionella marknadsföringsmetoder och är missnöjd med resultatet, då är det dags för förändring. Det är dags att låta dina kunder sköta snacket och att ta din verksamhet till nästa nivå. Det här med testimonier så har inte alltid varit smooth sailing. Under dessa år så har vi lärt oss av våra misstag. Vi har bränt oss när det kommer till traditionell marknadsföring. Vi har sett minskande kundengagemang och fallande konverteringsgrad i vita ögat. Vi har testat olika taktiker, provat videostrukturer in absurdum, slösat annonspengar på dåliga distributionsmetoder och gång på gång missat att nå upp till våra förväntningar. Men vi övervann till slut alla de utmaningarna. Vi har förfinat våra processer, vi har gjort fler 100 testimonial-intervjuer och resultatet är häpnadsväckande. Högre förtroende, bättre engagemang och högre konverteringsgrad. Men ta inte vårt ord för det, utan lyssna på några kunder som har hjälpt med just det här. Ja, det största värdet vi har sett av den här kundtestimonien det är att den förenklar vårt säljarbete. Den sköter ju mycket av det vi tidigare behövde göra manuellt, alltså övertyga kunden, bygga förtroendet, bygga relationen. I många fall när vi träffar kunder som har sett den här videon innan, då har ju de redan blivit övertygade om att vi kan hjälpa dem, att vi är rätt partner för dem. Vi har ju märkt att vår avslutsfrekvens har ökat från tidigare 30% till idag närmare 40%. Och utöver att vi har ökat avslutsfrekvensen så har vi märkt att det har skapat ett starkare varumärke för vår del också. Jag var jätteimponerad av det jobb som ni hade gjort. Att det var både snabbt, smidigt och enkelt. Att ni direkt förstod själva kulturen, vad vi ville förmedla, vad vi stod för. Och klippte ihop det på ett jättesnyggt sätt. Så,
Är du redo att ta dina sälj- och marknadsinsatser till nästa nivå? Klicka på länken här nedan för att se hur vi kan hjälpa dig med din testimonial-strategi. Och kom ihåg, det här är inte för alla. Det är för företagsledare, sälj- och marknadschefer som vill uppnå verkliga resultat genom äkta kundupplevelser. Som ett tecken på vår önskan att du ska lyckas med det här så bjuder vi dig på en kostnadsfri guide så att du kan komma igång och lyckas med din testimonial-strategi redan idag. Ta de första stegen mot nya affärsframgångar. Klicka på länken här nedanför.